Jag vill lyfta fram Puzzle Bobble som ett unikt exempel av pusselspel-spinoffer. I och med att det är det enda som verkar ha överskuggat sin förlaga och blivit det större varumärket. Många har skapats, men det känns för det mesta som att det görs mer som ett marknadsknep för att sälja något mindre än att överträffa det gamla. I flertalet fall känns det som någon haft en idé för ett spel som sedan fått familjära ansikten bara för att sälja bättre. Ibland skamlöst så. Visst, Puyo lyckades också överträffa sin förlaga, men den är så pass obskyr att ingen känner till den. Bubble Bobble å andra sidan är en av de stora klassikerna från 80-talet och ett spel folk minns med andakt. Spelet har fått uppföljare in i modern tid, men det har inte riktigt lämnat något intryck alls. Puzzle Bobble däremot har bara växt från att vara en spin-off till att efterappas själv och blivit att få klassiska pusselspel att överleva in i den p-skärmsfokuserade mobilåldern. Jag har ingen som helst tvivel om att fler folk idag känner till Puzzle Bobble, eller åtminstone konceptet, mer än Bubble Bobble. Mycket mer. Puzzle Bobble anspelar på det upp- och nervända perspektivet från Palamedes. Byter de fallande blocken mot avfyrade bubblor som samlas i speletans tak. Istället för att styra pjäserna medan de är i rörelse handlar det här helt om att sikta noga med sin kanon från början så att projektilen hamnar rätt. Presentationen av bubblor gör att det känns naturligt att de studsar på väggar och klippa fast i varandra. Målet är att få 3 eller fler likvärdiga bubblor i kontakt med ett skott så att det försvinner, och när hela spelplanen är tom är banan avklarad. Till skillnad från spel som Puyo går det inte att göra kombinationer i kedjereaktioner. Istället vinner man mest poäng av att hitta de punkter som får flest bubblor att falla. Det är lite som genvägar. Inspekterar man nivån noga kan man kringgå stora delar av det med välriktade skott. När Puzzle Bobble fördes till USA ändrades namnet till Bust a Move, och man försökte distansera sig från de gulliga dinosaurfigurerna Bob och Bob i marknadsföring och omslagsdesign. Svårt att veta varför, men kanske tänkte de att en mindre barnslig vinkel på förpackningarna skulle locka en större målgrupp. Bust a Move-lokaliseringen har blivit ökänd för att alstra groteska omslag som inte verkar säga någonting alls om spelens innehåll. Här i Europa kom vi undan med Puzzle Bobble i början. Vi fick sedan dras med Bust a Move-riktningen i flera år tills det äntligen gav oss tillbaka det gamla namnet. Ett problem flera pusselspel möttes av när p-skärmar blev den nya standarden för handhållna enheter var att försöka anpassa sina spel efter den nya kontrollmetoden. Spel som Tetris försökte verkligen, men har helt tappat relevans på telefoner då är det med sitt krav på precis kontroll i hög hastighet inte ett spel som fungerar här. Här fick Puzzle Bobble utrymme att skina. Eftersom spelet handlar om att i någorlunda lugn och ro fick ut rätt punkt blev det möjligtvis förbättrat på p-skärmarna, då det nu bara gällde att peta rätt än att sikta rätt. Ungefär här någonstans såg spelet en uppsjö av kopior. Det hade hänt förr, men nu blev det extremt. Troligtvis för att vara ett av få gamla etablerade koncept man kunde konvertera lätt för den nya mobilmarknaden. Strax efter Charikis 3 i rad, men det tar vi en annan gång. Puzzle Bobble fanns i appbutikerna, men spel som Bubbleville Saga snodde majoriteten av rampljuset. Själv har jag med spelat Bubble Mania, där man är en kattmamma som räddar sina ungar. Spelserien lever kvar i någon sorts kompromissad form. Mikrotransaktionsvarianterna finns i drivare för telefonerna, och vill man spela en mer klassisk variant finns såklart originalet fortfarande kvar på moderna spelkonsoler. Den är en lång och lite lustig väg. Förmodligen har dagens barn som spelar bubbelspelen på sina mobiltelefoner antagligen ingen aning om vad Bubble Bobble är eller vad det har för relevans. Spelidén har växt utanför varumärket. Det har antagit ett helt nytt liv, och det om något är en lyckad spin-off.